Nei, men älskling, hur ser du ut idag? Är du jättetrött? Nu ammar jag. Hej mina älskade vänner och alla mina olika fiender. Idag är det faktiskt tisdag. Länge sedan jag vloggade så här mitt i veckan, men jag tänkte bara, men det vore väl kul, eller tycker ni? Men ja, nu sitter jag här och försöker samla mina krafter, för jag fick världens jävligaste huvudvärk. Jag vet inte vad fan jag ska ta mig till. Oj, så jävla mycket jag svor nu. Åh, den är så söt, den är så söt. Och han är äntligen tillbaka hos mig. För nu har han varit hos... Ja, vad fan. Torsdag lämnade jag han till mamma. Så sen såg han där fredag, lördag. Sen var han fan i söndag, måndag. Så jag har inte varit med han sen i torsdags. Så kan jag säga honom så jävla mycket, min älskade unge. Men! Ska vi prata om något kul? För ni vet att jag ska ju till Stockholm i veckan på torsdag, när de har bestämt. Och sen då fick jag höra igår, alltså hotellet är för två, så om du vill ta med någon så kan du självklart göra det. Jag bara, ah, jättetaggad, för jag hade tänkt bara, ska jag vara själv i Stockholm? Ni vet ju hur jag är rädd och ensam och övergiven. Och sen, okej, ja, för jag hade som ändå pratat med sig en gammal polare och bara, vi kanske hinner ses. Så det var som inte det som var största problemet, utan det jag hatar mest av allt, det är själva resandet ensam. Sitta på flygplatsen, åka på fucking expressen. Alltså, för det tar ju så flera långa timmar. Och då ska man bara sitta tyst i flera timmar, och jag är inte så bra på det faktiskt. Tyckte det är skitjobbigt att bara sitta ensam och tyst bara. Mm. Jag är ju inte direkt en framåt person att börja prata med någon på flyget. Bara, var ska du då? Alltså det vore sjukt om jag gjorde det. Ja, så när jag fick veta det, då frågade jag direkt, bara, Fanny, my sister. Jag bara, ska du följa? Hon bara, men jag har inte råd. Jag bara, men vet du vad gumman, vi gör så här. Jag köper Valentine's gift for you. Alltså jag köper biljetter, flygbiljetter till dig. Så det gjorde jag, så nu ska hon följa. Yay! Ja men alltså hotellet, det ser verkligen sjukt fint ut. Så jag är jättetaggad på det. Och så hotellfrukost. Och sen ska jag ju på det eventet som säkert kommer bli skitkul. Och sen har vi som bara fria dagar i Stockholm. Så jag vet inte vad vi ska göra, men jag röstar på party. Alltså okej, okay, jag har ändå varit i Stockholm många gånger. Men jag har typ egentligen aldrig varit på utelivet. Eller det jag har varit på är collage, tror jag. Heter så. Och då har det då faktiskt sugit varje gång. Men det kanske är för att inte jag är så bra på klubben. Nej, jag är faktiskt inte. Vad ska man, alltså, det är ju inte den som pratar med personer. Och då kanske man inte hör hemma där. Då kanske jag ska gå på bio. Gå bye bye man i Stockholm. Och som vet. Ja. Möjligheterna är enorma. I Stockholm. Men ja, ska jag vara utan Isak i två dygn? Det blir faktiskt jobbigt. Så först hände då det igår. Och sen lite senare. På typ eftermiddagen tror jag det var. Då, ni vet, förra vloggen, då var ju vi på Coop Forum och tog bild i sån här, man ska stoppa in huvudet, ni vet. Ja, och sen på baksidan av den, då var det en tävling. Det stod bara så här att man skulle lägga upp på sin Facebook, eller på Coop Forums Facebook-sida. Åh gud, jag kan inte prata. Så jag la ju upp bilden där då på oss. Och vi vann! Det var så igår, bara, ja, men då var det en video och så bara, vinnaren är, och då drog hon lappar. Och nu ska jag dra vinnarna. Och först den som vinner är Sandra Lindahl! Yay! Och den första var Sandra Lindahl. Jag bara, oh my freaking lord. Så nu ska vi på Melodifestivalen! Yay! Det var den 25 tror jag, alltså här flätte. Så nu är det som lite roligare grejer att se fram emot mitt tråkiga och ensamma liv. Aj, babe. Oj, så jävla söt. Oj! Mm. Så nu måste jag gå med Theo. Men det är typ 10 minus idag. Så jag tänkte nej. Det har varit typ en minus. Varenda dag har det varit bara en minus, en minus, en minus. Jag bara åh, perfekt. Men nu har det helt plötsligt 10. Och det är så alltid när det är sol känns det som. Alltså då är det ju alltid kallt. Så ändå skönt att se solen. Men jobbigt med minusgraderna. Men jag såg ändå alltså i termometern såg jag att det är 7 plus i solen. Alltså fattar ni. Så nu är det nära känns det som. Okej, inte så himla nära. Det liksom just blivit februari. Men ja, jag är så redo för våren. Alltså, då känns det som att mitt liv kommer bli bättre. Jag är verkligen sämsta jävla vinterpersonen. Jag hör inte hemma i det här jävla landet.
ursäkta ordvalen här, men nej, alltså jag blir så himla deprimerad på vintern, så det är inte sant. Jag ska gå med Theo, sen ska jag på stan, för då måste jag så här, köpa lite grejer till Stockholm, ni vet. Man vill ju inte att när man väl är där, ja men då tar foundationen slut och jag vet att den sjunger på sista refrängen. Så det är lite sådana där grejer jag måste köpa. Sen ska jag ner faktiskt, och jag tänkte att jag ska hämta resväskan och börja packa, för annars är det alltid att jag gör det i sista minuten. Och så mår jag psykiskt dåligt för jag har ingenting att ha på mig. Så då kan jag även se, bara är det något jag saknar, så kanske jag måste köpa en ny ful tröja för att jag inte har något att ha på mig. Det är vad vi ska göra idag, jag och min lilla prins här. Och sen ska vi ner på bio. Alltså, är vi sällan på bio? Det var någon som skrev att... Jag tror det var någon som skrev på Twitter, bara tur för bion och Skellefteå att Sandra Lee alltid är där. För annars skulle hon gå i konkurs. Men vet ni vad? Fanny jobbar ju där, så jag får ju rabatt, så jag tror inte det är jag som gör att det inte går i konkurs. Och nu vart jag jättetrött. Och, eller jag var skittrött redan när jag vaknade. Alltså jag fick inte nog många timmar sen. Just det, jag ska köpa en bus, kommer jag på nu. Alltså det får jag inte glömma. Ja, men det är väl typ det. Bus Foundation. Just det, lösningfransar är också sin köpa. Som är liksom redo för vad som än händer. Och sen ska nog jag, Fanny och Isak på bio ikväll. Och kanske mamma om hon kunde. Och se Ove. Alltså den har ju ändå gått väldigt länge. Men jag vill se den sedan dag ett. För vi såg ju ändå den förra. Man vill liksom se fortsättningen. Hur det går för Ove. Och sen sa Isak att vi måste handla. Men alltså jag tror inte jag orkar det. Jag tänkte gå och handla nu toapapper för det är slut. Alltså det känns som att vi alltid har slut toapapper. Jag är ju så här bara allt eller inget. Och jag tror att det är samma sak med toapapperet. Jag tar för mycket på toapapper. Och det är, ja, det är ju inte bra för miljön eller för min ekonomi. Men jag känner bara att man måste vara totalt ren. Och det kan ju vara lite konstigt. Så jag ska klä på mig så jag kan gå med Theo och gå på stan. Och jag glömde visa vad jag köpte på Coop i förra vloggen. Och jag köpte den här marmorbrickan. Och den är ganska stor. Det fanns två stycken man fick välja på. En som var typ så här, lite avlångare men liten. Eller den här, som är ändå ganska mega. Och den kostar bara 99 kronor. Så det är verkligen ett tips till er om ni brukar vara på Coop och vill ha marmor. Sen jag köpte även de här, 50 kronor styck. Jordgubb eller varm vanilj. Och båda luktar verkligen sjukligt gott. Så det är mina tips från Coop. Jag börjar älska Coop. För att, ja, de har... Många sådana här bra grejer, typ marmorbrickor, för ni hittar man ju ingenstans. Och sen att man kan vinna Melodifestivalbiljetter. Jag är ju kanske inte Melodifestival-fan number one, men... Händer något i stan är det kul att fara det, liksom. Vinner man biljetter, klart man vill, liksom. Så det blir som bara kul i vardagen. Sam's shining on, so are you. Alltså, nu gick strömmen. Och jag försökte gå ut och kolla och se om någon granne har någon lampa. Men det verkar vara hela jävla området. Jag ser ingen lampa någonstans. För jag satt vid datorn och skulle bara kolla. Klick, klick. Sen bara strocknade den. Jag bara, men gud, den datorn tror sig. Sen bara, nej men pjo, det är hela lägenheten. Så det var ju ändå lite skönt, men... Men vad kan det vara? Okej, men vad ska jag nu? När jag öppnar dörren är det kolsvart, så jag vågar inte gå ut i trappuppgången. Och jag måste gå med det. Kolla. Jag var tvungen att låsa, just det. Kolla, vill ni gå här? Nej. Knäpptyst. Fan, det känns som... Jag spelar det här dataspelet, Amnesia. Theo, du kan ju hoppa sådär. Det är bra väder. Aj, aj, aj. Kom där. D-vitaminen suger i sig. Oh my god. Så där ja, nu är jag hemma igen och allt är frid och fröjd. Elen är tillbaka och vi alla kan slappna av. Men det gick inte så bra på stan som vanligt. Kan visa vad jag köpte? Det är inte så kul köp. Strumpbyxor. Brun utan sol. Okej, ni fan vad jag känner. Och sen skulle jag köpa lösen och fransar. Men det fanns inte vad jag vill ha. Men, då kollade jag i min mail. Eller, oj, min post menar jag.
Men gud! Jättan. Will you be my valentine? Oh my god! Yes eller yes? Åh, det var smart. Hej, önskar glad alla hjärtans dag. Men gud! Det är så från Feline Lashes. Men så himla gulliga. Det är hjärtan och det är godisar. One movie. Åh, jag ska få en movie night! Ja, precis vad jag behövde när jag var helt utan fransar och ska till storstan. Alltså de här är ju... Jag tror det här är mina, alltså, oändliga favoriter. Ragdoll. Fick jag använda en frans livet ut? Ja, this is it. Och de här, otroligt fina de också. Savannah. Och... Oj, eller är det här mina favoriter? De stod inte vad de hette tyvärr. Ja, alltså tack Feline Lashes. You saved my Stockholm trip. Tack så himla mycket. De här hjärtarna kan ju Isak få. Det här ska jag ge till Ampa Lekan Stata. Varsågod. Nej men seriöst, tack så otroligt. You saved my life i princip. Nu är jag redo. Och nu ska jag faktiskt på tal om Stockholmstrippen gå och hämta min resväska och börja packa. Men den är i källaren och jag gillar inte källaren och sen, alltså vårt förråd är ju så himla långt bort. För när vi bytte lägenhet, då sa ju hon då den här bruden vi bytte med. Hon bara, nej vi ska inte byta förråd, det tänkte jag bara, men det måste vi väl göra. Hon bara, nej vi ska inte byta förråd. Det står på kontraktet att det är bara ett förråd, det står inte vilket vi ska ha. Så vi har kvar våra gamla förråd och då tänker jag bara, ja men sen då när man flyttar, jag lovar det kommer bli någon knas. Jag är helt jävla säker. För alla har ju såhär förrådet samma som sitt lägenhetsnummer. Men nej, inte vi. Och jag tror ju, det vet nog ingen förutom vi. Men jag måste ju inte stå lite över det varje natt. Att bara det kommer bli en krångel. Ja, men så att mot förrådis. Yippie. All my bags are packed, ready to go. I'm standing here outside your door. Så ja, oj oj oj. So while we get drunk, so while we smoke weed, we're just having fun. We don't care who sees. So while we go out, that's how it's supposed to be. Alltså, nu tror jag att jag har det under kontroll. Om ni följer upp snabbt, då kanske ni såg mina outfitsprovningar. Till exempel den här kjolen och den här blusen, det är ett alternativ. Eller jeanskjol, eller ni vet jeansklänningen. Ja, typ det. Jag ska ju ändå inte vara där så himla länge så att det får duga sådär. Nu måste jag ställa lite grann, känner jag. Det blir så himla stökigt när jag provar kläder. Alltså, och jag blir helt slut för... Det är så jobbigt att se sig själv i spegeln och bara, fan det här blir fult och så blir jag med dåligt humör och bara, fuck allt. Ungefär så. Var är Theo? Jaha, där är han. Och kolla! Här är som Valentines tema. Tulpanerna och här har jag då gjort fint i skålen. Jag hade i de här jag fick av Feline Lashes och sen hade jag nej vad heter det? Hjärtan där sedan tidigare. Ja men alla hjärtans dag teman man ska se på tv. Vad tycker du om det? Svara gärna. Eller? Nu ska jag ringa Isse och fråga om vi ska på bio. Men lilla hjärtegullet. Oj, så söt man kan vara. Han klickade upp taget. Tio, din dumma pappa. Vad tillagas här? Spaghetti bolognese. Jag har gjort en bolognese-stuvning här. Stuvning? Helt så. Och vad ska du ha till det här då? Risotto. Nu ska jag sjuda i 5 minuter, det betyder att det ska inte vara på någon värme alls. Risotto, det där är inte risotto. Vad har du gjort med mitt ljus? Jag har. Vad är det där? Så nära. Blir det nog mycket? Ja. Åh fy för den fan. Luktar det gott eller? Det här blir bra. Det var inte min type of candy.
Sen är det viktigt att krydda på rätt sätt. Och då har jag valt peppar och givetvis lite salt. Träffade du? Ja. Ja, lycka till. Jag ska gå med Theo. Ja, gör det. Bilen börjar snart. Vilka ska följa? Två kompisar. Menar du tre kompisar? Du glömde Fanny. Nu ska jag gå med Theo, lämna hans mamma och sen ska vi på bio och se Ove. Så Fanny ska komma hit och sen ska Isaks kompisar Kim och Olle också följa med bio, så det blir nog kul. Så nu är jag faktiskt lite stressad situation, as usual. Har du tagit på dig jackan? Bra, duktig kille, kom nu, då går vi. Jag är på väg till bio. Men det är väldigt kallt. Vad ska du säga att det är för grad? Perspektiv. Jag tror det är mer. My hand is freezing. Ja, okej, minst 7, 8. Vi ska träffa Fanny på Ica. Och så länge sedan jag var på 6-bion, alltså den som börjar 6. Börjar rulla mot Ica nu. Det brukar vara en slags snöfort. Säger Fanny. Hon är big. Där är bion. Gud. Det är fint, det var lite längre så man kände exakt läge och trev. Fin, fin baby. Ja. Hemma i säkerheten. Filmen var faktiskt väldigt bra. Det var kul och så var det väldigt så här att man kunde som aldrig gissa vad fan som skulle hända med den där gubben. Så, ja, den var bra helt enkelt. Sen har vi ju varit hemma en stund. Det känns så himla nice att ändå gå på 6-bio och sen var klockan bara som 8 när man kom ut. Man bara, oh, goals. Ja, var hemma, städa och köllra på. Men klockan är typ 12 så nu ska vi då verkligen sova. Godnatt och vi ses imorgon. Se godnatt min sötis, min sötaste ängel. Oj, så fin. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Kul. Oh my freaking lord. Jag hade inte sett att jag såg ut och vad jag hoppas det här går bort i duschen och kollar mina hår. Jag ser inte klok ut. Har jag dreads eller vad fan är det? Och inte nog med det så. Men vad skit. Jag kunde inte. Alltså jag låg vaken i. Jag för det första somnade Isak på soffan. Jag var tvungen att säga upp dem flera gånger. Kom Isak. Klockan 3 kom han. Och då kunde jag somna om. Och så låg jag bara vaken och hade ångest. Låg vaken jättelänge. Så jag somnade om. Drömde typ mardröm. Och here I am. Håller på att dö. Så trött är jag. Ja, men. Lika bra att kliva upp. Nu ska jag redigera. Och blogga.